God morgon och varmt välkomna till Morgonforum, en seminarieserie som vi arrangerar inom Forum, idéburna organisationen med social inriktning. Oftast brukar vi vara i Stockholm, men med webbsändningar. Idag är vi i Jönköping på MR-dagarna och det är vi väldigt glada för. Idag ska vi prata om mänskliga rättigheter som verktyg mot våldsam extremism. Och bakgrunden till det är att vi har sett hur mänskliga rättigheter ofta, man argumenterar ofta för att mänskliga rättigheter behöver stryka på foten när man ska motverka våldsam extremism eller terrorism. Vi behöver övervaka människor mer, vi behöver inskränka föreningsfrihet och så vidare. Och vi tror att det är precis tvärtom, att vi behöver bygga tillit och demokrati för att undanröja möjligheterna och grogrunden för den här typen av aktiviteter och behovet av att hitta den typen av gemenskaper. Forum är en paraplyorganisation för idéburna organisationer med social inriktning, som sagt. Vi samlar organisationer från den sociala sektorn i Sverige, med medlemsorganisationer, allt från Rädda Barnen, BRIS, Röda Korset, Svenska kyrkan, muslimska organisationer, kvinnojourer och så vidare. Och vi har ett arbete för att stärka civilsamhällets organisationer och våra möjligheter att arbeta i Sverige och få möjligheterna för människor att engagera sig ideellt. Och en av de viktiga frågorna som vi arbetar med är demokratifrågan och mänskliga rättigheter och som verktyg för att stärka tilliten i samhället. Idag så har vi med oss tre stycken väldigt duktiga forskare som forskar på terrorism, säkerhet och mänskliga rättigheter. Som ska berätta lite vad forskningen säger om. När vi från Forum pratar om att vi behöver arbeta förebyggande och inte bara reaktivt. Vi kan inte sätta alla radikaliserade i fängelse. För till slut kommer hela världen vara radikaliserad och sitta i fängelse om vi inte gör någonting åt de grogrunder som finns. Och då kallas vi naiva. Och därför så tänker jag att vi ska hitta lite argument och diskutera vilka argument som faktiskt finns för att stärka mänskliga rättigheter. Ett syfte med det här seminariet är också att ni som arbetar lokalt och i kommuner med mänskliga rättigheter ska få lite råg i ryggen att det här arbetet faktiskt är väldigt avgörande för det samhälle vi vill se och den även säkerhet som vi vill ha för våra medborgare. Så därför tänkte jag börja med att presentera Robin Andersson Malmros. En varm applåd för Robin. Robin kommer från Segerstedtinstitutet, är doktorand där nu och du har forskat en hel del på tillit och civilsamhälle. Jag lämnar ordet till dig. Varsågod. Så, tack så mycket och jag hörs bra, det märker jag. Jag ska också tillägga så att jag är doktorand på förvaltningshögskolan på Göteborgs universitet, annars blir de cheferna sura också. Normalt sett, om jag är i Stockholm så brukar jag behöva inleda med att be om ursäkt för min göteborgska, men nu är vi inte så pass långt norrut så att jag känner att jag behöver göra det och hoppas att ni hör mig tydligt. Och pratar jag för snabbt så får ni också se till, för det har jag en förmåga att göra emellanåt. Men vi har ju begränsat med tid, så jag tänkte att vi inleder med att ta avstamp i min PowerPoint-presentation som inte kommer upp. Har vi någon tekniker som? Där ja. Jag tänkte att vi inleder med att ta avstamp i empirin i fältet här. Förra veckan så publicerades en rapport som jag har varit med och skrivit tillsammans med Christer Mattsson som är doktorand i pedagogik och biträdande föreståndare på Segerstedtinstitutet. Den hette Från ord till handlingsplan och hanterar de handlingsplaner som har skrivits fram i Sverige mot våldsbejakande extremism. Sammanlagt har vi gått igenom 127 handlingsplaner motsvarande
eller som motsvarar 134 kommuner. Och jag tänkte bara nämna ett par saker som är de huvudsakliga resultaten i den studien. Det första är att vad vi kan se är en gradvis förskjutning i frågan kring att motverka våldsbejakande extremism från den nationella nivån till den lokala nivån. Det vill säga, för ett antal år sedan, om man tittar på den svenska handlingsplanen från 2011, så fokuserades nästan uteslutande den nationella nivån hur man skulle förebygga detta. Medan det allt eftersom har kommit ner till att handla om den lokala nivån, kommunernas arbete och då civilsamhället som agerar inom lokalsamhällena. Vad som ligger till grund för de här handlingsplanerna är generellt sett nationella lägesbilder. Endast 23 av de här 127 handlingsplanerna innehåller en egen lokal lägesbild. Det vill säga, de baseras egentligen på vad som händer i Sverige men inte vad som händer i den egna kommunen. Och då ska man såklart vara kritisk mot på vilket sätt som de lyckas fånga in de lokala problem, om de lokala problemen överhuvudtaget finns i lokalsamhället. Vidare så ser vi att det finns krav på första linjen, och första linjen ska man sätta inom situationstecken, då det är ett ganska slarvigt uttryck för de professioner som agerar inom välfärden, till exempel lärare, socialarbetare, ungdomsarbetare och så vidare. Och vad som menas med det är att de i väldigt stor utsträckning har krav på sig att upptäcka tecken och signaler på radikalisering som sedan ska föras vidare i olika typer av informationskedjor. Detta är ganska långt ifrån deras grundläggande uppdrag, det vill säga enligt lagen att stå på individens sida och skydda och hjälpa individen. Medan i det här fallet då har tagit ett steg över på den andra foten och snarare behandla på vilket sätt som samhället kan skydda sig mot de individerna som potentiellt sett skulle kunna betraktas som farliga. Vi har funnit 5 målgrupper som är värda att diskutera lite närmare. Kanske får vi möjlighet att göra sen. Som ur ett MR-perspektiv tycker jag blir ganska problematiska att lyfta fram på det sättet som man gör. Och det rör barn och unga. Det handlar om religiösa individer som vi valt att kalla det. Anhöriga, avhoppare, återvändiga och flyktingar. Som målgrupper för det arbete som ska bedrivas i kommunerna mot våldsbejakande extremism. Samverkan är den formen av arbete. Och det är samverkan kommer ni säkert höra tills det blöder ur öronen på er under de här dagarna. Men ofta så nämns det helt och hållet utan konkretion. Vad är det vi ska göra av samverkan egentligen? Rör det sig om gemensamma projekt? Rör det sig om att dela pengar till olika organisationer? Eller handlar det om att egentligen att man pratar med varandra? Eller är det en, vad man då kallar inom organisationsforskningen, för en organisatorisk myt? Det som man kan säga är positivt med de här planerna, det är att det har initierat en aktivitet i kommunerna. Och det behöver ju då givetvis balanseras. Om man tittar på huruvida detta är en MR-fråga eller inte, så har vi tittat på, i de handlingsplanerna som vi har undersökt, så har vi tittat på varifrån de lokala samordnarna, vart i kommunen de har sina tjänster. Och då ser vi enligt den här tabellen ett ganska så starkt överlag för säkerhet och brottsförebyggande frågor, och framförallt då säkerhet. Det är ganska ofta som personerna i fråga till exempel är chefer för räddningstjänsten eller chefer för säkerhetsenheten. Och alla som har erfarenhet av kommunen vet ju att detta är i förhållande till verksamhet som skola, socialtjänst, fritid är väldigt små verksamheter, och vars då man kan säga logik över hur man hanterar problem skiljer sig ganska avsevärt. Ett exempel är ganska talande, tycker jag, utifrån detta. Det är att skola är ju den verksamheten som interpelleras eller som man pratar om allra mest frekvent. Men endast en lokal samordnare har sin tjänst inom skolan. Det här är väl den traditionella gången när man hanterar risk på ett eller annat sätt i de kommunala verksamheterna. Det vill säga att man arbetar främjande och demokratiskt stärkande inom till exempel skolan. Är man orolig för någon individ där, så gör man en orosanmälan enligt anmälningsplikten till socialtjänsten, som då gör en utredning och analyserar, eventuellt behandlar det här.
endast när det rör sig om brott så ska ju polisen informeras på ett eller annat sätt. Men vad vi har sett och vad vi kallar då för alternativa handlingskedjor i den här rapporten, det är att man har snarare byggt upp en kedja som ser ut enligt följande. Det är att man upptäcker en risk i den så kallade första linjen. En riskindivid, en riskidentitet, ett riskbeteende som ofta byggs på ganska så, vad ska man säga, svaga tecken och signaler. Den här informationen ska då delges till en lokal samordnare som tillsammans med polisen ska göra en bedömning över huruvida den här personen är radikal eller inte. Och detta ska leda till någon typ av åtgärd, men den här åtgärden får ju aldrig kommunerna själva veta vilken det blir. Och den sista pilen där mellan åtgärd och risk i första linjen, den beror på att jag inte är så bra på det här systemet hur man tar bort pilar och sånt. Så den kan ni skita i. Vad detta är ett tecken på, eller vad detta liknar väldigt mycket, det är ju att man har överfört en tanke, en logik som kommer från andra sidan Nordsjön, från Storbritannien och det så kallade Prevent-programmet. Enligt Prevent så har lärare, alla offentligt anställda i princip, en skyldighet att anmäla tecken på radikalisering till säkerhetstjänsterna. Men vad vi har i Sverige, där har det förts fram genom ett top-down-perspektiv, så att staten har sagt att ni måste göra detta. Men vad vi kan se här är väl snarare att kommunerna för upp den här frågan och gör det genom kommunala handlingsplanerna. Och då blir det väl en bottom-down-effekt istället. Hur som helst hoppas jag att vi får möjlighet att diskutera problematiken med detta lite närmare senare. Detta är då ett exempel på en formulering som tyder på den handlingskedjan som existerar i handlingsplanerna. Dokumentera eventuella namn, även om de bara figurerar flyktigt, samt tid, plats, datum, vilka individer som närvarar samt vad de diskuterar. Delge samordnaren den här informationen. Spara inga kopior. Ops, spara ingen information. Samordnaren förmedlar all information till polisen och inget sparas hos kommunen. Vi har också hittat ett antal, i och med att vi pratar nu om, eller jag är här för att prata på MR-dagarna, så rörande flyktingsituationen och vilket sätt som man ser på dem som en målgrupp för det arbetet, så finns det ett par citat från handlingsplanen utskrivna. Att, till exempel att de kommunala HVB-hemmen för ensamkommande barn lyfter in våldsbejakande extremism som en obligatorisk fråga att föra samtal kring med barnen. Att man ska föra in våldsbejakande extremism i arbetet med föräldragrupper för nyanlända samt i arbetet med samhällsorientering och på SFI-utbildningen för nyanlända. Detta är alltså olika typer av exempel på när man pekar ut en specifik målgrupp som särskilt angelägen att arbeta emot. Och en övergång då till hur man kan kolla på samverkan mellan offentlig sektor och civilsamhället tycker jag utgörs bra av det här citatet. När det gäller den islamistiska våldsbejakande extremismen så har de islamistiska, trossamfunden en mycket viktig roll att fylla. Framförallt när det gäller den ungdomsverksamhet de bedriver. Tidigare år så släppte Förvaltningshögskolan en rapport som jag hade skrivit som behandlar samverkan mellan offentlig sektor och civilsamhället. Det första som man kan titta på i den rapporten tycker jag är samverkan som myt på lösningen. Det vill säga att samverkan lyfts upp ofta helt okritiskt, helt utan att konkretiseras på något sätt. Och vad man då inom organisationsforskningen, en gång i och med att det är där jag står någonstans, så kan man se detta som ett tecken på en isärkoppling mellan uttrycken att vilja att samverka på grund av att det ska ju alla göra, det ska man säga, det ger legitimitet. Men att det skiljer sig ganska långt ifrån att faktiskt göra någonting konkret av den samverkan. Det finns också en... Ja, jag förstår att hon blev trött och började byta. Civilsamhället som instrumentellt verktyg är väl ett perspektiv som jag tycker framkommer ganska så ofta, oavsett om du intervjuar folk eller om du tittar på handlingsplanerna. Detta då de når ut till målgrupper, står det ofta, som den offentliga verksamheten har svårt att nå ut med. Om man då tittar på vad detta, eller när jag har ställt frågan till de som har formulerat de här planerna, alltså vad menar ni egentligen med det? Då rör det sig de facto då ofta som individer i förorten och individer som är aktiva i muslimska föreningar.
Ett annat problem och en lösning, det är ju etiketteringen av det här arbetet. Att när man ska göra förebyggande arbete, då gör vi det förebyggande arbetet mot våldsbejakande extremism. Inte för att till exempel arbeta för mänskliga rättigheter eller för att stärka demokratin, för att nämna två exempel. Och detta är både ett problem, det blir ett problem på marken, på fältet, när du ska jobba med de här organisationerna som de facto har den här tillgången till målgrupper då. Men det är också en lösning för såklart politiker och beslutsfattare, på grund av att då kan vi säga att vi gör någonting. Så på det sättet är etikettering både en lösning, men det blir ett problem i praktiken. Och den stora frågan som jag tycker återkommer, det är: hur ser man på civilsamhället generellt sett? Är det resurs, ett komplement till den övriga kommunala verksamheten som pågår inom ramen för demokratiarbete? Eller är det så att civilsamhället är en partner? Ett sätt att exemplifiera detta är: när väljer man att interagera med civilsamhället i det här arbetet? Gör man det när man har skrivit en handlingsplan och sagt det här ska vi göra, och så går man ut till civilsamhället och frågar: hej, vill ni vara med på detta? För nu har vi bestämt vad det är som ska göra. Eller har man möjlighet att ta dialogen innan man bestämmer vad man ska göra? För det är väl kanske det som är närmast samverkan. Jag har ett par citat som pekar just på hur det kan vara i interaktionen mellan den offentliga sektorn, hur den offentliga sektorn ser på civilsamhället både som problem och lösning. Här är från en intervju med en samordnare. Om ni vill få sammanhang, för det är ju alltid mer nyanser än vad ett citat kan framta så där. Men här är en intervju som jag gjorde. Jag hade ett möte i fredags som var bekymmersamt, där den målgruppen lyfte upp att man tyckte att arbetet mot våldsbejakande extremism var ihåligt och förutbestämt, och att det handlar egentligen om att jaga muslimer, kartlägga vad de tycker och tänker. Och det är väldigt problematiskt att man har den bilden. Det blir problematiskt såklart utifrån flera olika perspektiv. Men om man verkligen ska få samverkan, om man ska göra någonting tillsammans, så borde man ju stå på samma ben när det gäller till exempel begreppsapparaten och då det jag kallade tidigare för etiketteringen av det här arbetet. Och slutligen, från handlingsplanerna, i samband med det så intervjuade ett par samordnare, och det visar ju också på komplexiteten liksom, och problematiken när det kommer till: är civilsamhället en del av den här lösningen av problematiken kring våldsbejakande extremism? Eller är det de facto en del av problemet? Och jag kan ju ta min normativa position, men om man tittar på hur debatten går medialt sett och vad de här samordnarna säger i de här intervjuerna, så visar det upp sig en bild att den här frågan är inte helt självklar. Är civilsamhället en del av lösningen eller en del av problemet? Jag tänker bara ta den första här. Det har ju en moské där och säger: ja, men vi har ju samverkan med moskén, men allt är ju så tillrättalagt varje gång vi kommer dit, så vi vet ju inte liksom. Är det som de säger och det visar här? Eller är det så det är? Ursäkta då. Eller finns det en dold agenda? Det är liksom upplagt och organiserat och tillrättalagt när vi kommer dit. Får vi se verkligheten eller visar det vi vill se? Det är jättesvårt. Ja, men det är ju mycket om islamistisk extremism där. Och det gick ju rykten om de här olika moskéerna. I vårt fall då så har vi ju en i X och en i Y. Då var det mycket om att i moskén i X, där förekom det rekryteringsverksamheter. Det är ju främst kanske AS kommuninvånare som åkt dit. Och då när vi får den informationen, då meddelar vi det till säkerhetspolisen. Men det kan ju vara det med rykten. Och då skickar jag vidare det till nästa talare här. Jag vet inte om det hjälper till, men den frågan som jag alltid bär med mig i det här. Jag har inte fått... Ser vi generellt sett civilsamhället som en del av lösningen eller en del av problemet i den offentliga debatten? Tack! Robin, du ledde väldigt bra in till Veronica. Veronica är postdoc från Umeå universitet, och du håller på med terrorismstudier och säkerhetsstudier.
Och du har tittat en del på resiliens, alltså det lokala samhällets motståndskraft mot den här typen av aktiviteter vi pratar om, mot våldsam extremism och våldsförhärligande grupper och så. Så därför tänkte jag att jag ska lämna över ordet till dig, så får du berätta lite mer om hur ett lokalt samhälle egentligen ska göra för att bygga upp sin motståndskraft, eller i alla fall ett av de sätt som du har sett i din forskning. Välkommen. Ska vi se. Är den på? Hör ni? Ja, men perfekt. Tack så mycket. Och tack för inbjudan. Sådär. Jag jobbar ett tvärvetenskapligt forskningsprojekt vid Umeå universitet, och som du var inne på, vi koncentrerar oss på en fråga, och det är: hur kan vi skapa en lokal resiliens mot våldsbejakande islamistisk extremism? Och då kan man ju fråga sig, ja, men vad är lokal resiliens, och hur kan vi liksom analytiskt förstå det här? Och lite förenklat kan man väl uttrycka det som att lokal resiliens kan utbytas mot ordet motståndskraft på enkel svenska. Och vi tänker någonstans här att för att förstå lokal resiliens så måste vi i våra projekt röra oss mellan olika miljöer och förstå de miljöerna som delvis är lite överlappande. Som ni ser här i centrum så sätter vi civilsamhället, så där kanske vi svarar lite på din fråga, hur vi ser på civilsamhället. Men vi rör oss också i en kontext av vad man skulle kunna säga är radikaliserade grupper eller miljöer. Och en kontext av lokala offentliga aktörer, och då framförallt kommunerna spelar en jätteviktig roll. Och ni ser här att det är resiliens som skär igenom vårt projekt som den röda tråden. Och här tror jag man ska komma ihåg att resiliens kan också ta sig lite olika uttryck beroende på vilken kontext vi har. Så på höger sida så ser ni dels den lokala resiliensen som handlar om civilsamhället och lokala, ja, men kommuners insatser. Men vi har också en annan typ av resiliens, och det är kopplat mer till radikaliserade miljöer. För tänken efter, trots upprepade handlingsplaner, trots upprepade insatser, så påvisar ju radikaliserade grupper ändå en påfallande robusthet. Och det är ju också en form av resiliens som vi måste förstå. Kollar man på tidigare forskning så är det väldigt tydligt att man gör någon slags grundantagande om att det är den lokala nivån i samhället som spelar en jätteviktig roll för att motverka våldsbejakande extremism. Sen är litteraturen inte lika tydlig på hur de lokala aktörerna ska agera. Och när jag pratar om tidigare forskning så kan jag nämna att inom vårt fält så kollar vi på, eller inom våra projekt så kollar vi på olika fält som krishantering, terrorismstudier, socialt arbete, folkhälsa, community policing. Och ska jag beskriva kunskapsläget idag så skulle jag säga att det publiceras otroligt mycket på det här ämnet. Men jag skulle ändå säga att kunskapen är ganska fragmenterad. För alla de här olika fälten pratar nödvändigtvis inte med varandra. Och vad vi framförallt ser är väl en, eller vad vi upplever väldigt tydligt, är att det finns någon slags dragkamp. Alltså, vad är våldsbejakande extremism för typ av fråga? Hur ska vi förstå det här? Och lite förenklat så har vi dels de som tenderar att fokusera på vad man skulle kunna kalla då riskfaktorer, och ett annat gäng som fokuserar mer på vad man skulle kunna kalla skyddsfaktorer. Så ena delen av fältet fokuserar mycket på att förstå risk, radikaliseringens orsaker. Vem är det som väljer en våldsbejakande väg? Och det blir mycket fokus på traditionella brottsbekämpande åtgärder, underrättelsetjänst och så vidare. Med den andra delen kanske har tydligare fokus på skyddsmekanismer och säger att, ja, men allt det här förebyggande arbetet, ja, men det måste utgå från demokratistärkande åtgärder. Det behöver inte handla om specifika radikaliseringsprojekt som vi var inne på tidigare. Utan snarare så pushar man för ett aktivt civilsamhälle, betonar det kollektiva ansvaret. Så att det finns en dragkamp här. Och jag tror, och vår uppfattning i våra projekt är väl att vår stora utmaning som forskare är väl att få också en lite mer balanserad diskussion ibland och se, men behöver de här perspektiven alltid stå i direkt motsättning mot varandra? Och hur kan de kombineras? För hela poängen är ju också att det är allt fler aktörer som spelar en roll i det förebyggande arbetet idag. Och då blir det också naturligt med lite olika infallsvinklar.
Vad gör vi då rent praktiskt i vårt arbete? Vi har 3 delstudier och ni ser våra forskningsfrågor här. Jag ska inte gå in på detalj, men vi delar väl samma uppfattning som förra talare, att när vi började det här arbetet så kändes det som att det var ett väldigt stort fokus på den nationella nivån. Det är fokus på underrättelsetjänst, på lagstiftning. Också rent empiriskt, när vi gick in och kollade vad andra forskare har gjort och rapporter, så är det framförallt, eller har varit, en väldigt stark tendens att fokusera på skrivna dokument, det är på handlingsplaner, det är på policies. Och det finns en tendens att prata om civilsamhället och nämna lokala aktörer, men inte alltid forskarna pratar med civilsamhället. Vi såg också att det finns en väldigt stark tendens att förstå våldsbejakande extremism som ett urbant problem. Någonting som finns i identifierade riskområden i storstäder. Och i den mån mindre städer studerades så var det framförallt städer i södra Sverige. Och eftersom jag då bor i Umeå och vi har det norrländska perspektivet, så sa vi, men hej, var är Norrland i det här? Det här är ju en nationell fråga och alla kommuner ska arbeta med det. Så en följd av det så har vi valt att göra en fallstudie nu av Umeå. Och vi kallar det norrländska utblickar i 7 andra kommuner än så länge. Och sen gör vi en fallstudie av Stockholm för att jämföra olika storlekar på städer. Och hittills så har vi gjort intervjuer med framförallt kommuner och länsstyrelse. Och just nu under hösten så är vi inne i en jättespännande period, tycker jag, när vi gör intervjuer också med civilsamhället och olika företrädare från olika communities, eller hur man ska uttrycka det. Och jag ska ta mina sista, vad jag nu kan ha 2 minuter kvar, och bara visa på några empiriska nedslag vad våra intervjuer säger. Och här är det väldigt tydligt att det finns en stor osäkerhet bland kommunerna som vi har pratat med. Vad är våldsbejakande extremism för en typ av fråga? Det finns också en stor osäkerhet kring huruvida våldsbejakande extremism är en fråga som faller inom samhällsskydd och beredskap, det specifika området. För många av dem vi har pratat med i alla fall är också beredskapssamordnare som nu är då lokala kontaktpunkter. Det finns en jättestor osäkerhet kring länsstyrelsens roll. Vad har de för kompetens och vad har de för resurser att stödja kommunerna i det här som man brukar prata om att de ska göra? Givetvis har vi pratat mycket om i våra intervjuer, ja, men hur stor är problematiken? Och där skulle jag säga att många ändå ger uttryck för en oro för en framväxande problematik med våldsbejakande islamistisk extremism. Men det är också de som säger att, ja, men det här med radikaliseringsfrågor, det kanske är relevant ur någon slags Sverigeperspektiv, men det är inte relevant för våra norrländska inlandskommun, och säger samtidigt, kan vi skapa någonting här som vi inte har kontroll över? Om vi börjar göra en massa analyser och tänker i termer och riskgrupper i vårt lilla samhälle, skapar vi en oro som inte är befogad. I våra inledande intervjuer i Umeå framförallt så ser vi att det är väldigt tydligt att man har väldigt olika uppfattningar om hur problematiken ser ut. Det spänner från de som menar att ja, det pågår direkt verksamhet i Umeå för att rekrytera ungdomar till IS. Vi ser en framväxande moralpolis i olika stadsdelar. Till de som menar att nej, det finns inte alls något sånt här i Umeå. Och snarare säger att ja, men här kommer ni att använda begrepp som radikalisering och det är bara något politiskt eller maktinstrument för politiker och forskare att skapa ett vi och dem. Så vi har väldigt olika bilder. En annan sån här poäng som lyfts fram mycket i våra intervjuer, det är att ja, men ska vi skapa en lokal motståndskraft, en lokal resiliens, då behöver vi mer utbildning, vi behöver mer kunskap. Det är man överens om. Men där finns det också väldigt stora utmaningar, skulle jag säga. Framförallt så säger man, alltså, vad får det egentligen kosta att gå på ett seminarium om våldsbejakande extremism? Är det okej att en liten kommun eller en liten frivillig organisation ska betala flera 1000 kronor? Och hur kvalitetssäkrar vi utbildarna? Vilka perspektiv är det som kommer fram? Vad har de för erfarenhet? Vilka perspektiv? Så vem har access till utbildning? Och så säger man från Norrlands sida också, ja, men var är utbildningarna? Vad är kontinuerliga utbildningar norr om Stockholm? Det finns inte en chans att vi har råd att flyga ner personer för en dags workshop någonstans. Och sen en sista poäng som jag ska göra.
Det är ytterligare en sån här viktig faktor bakom att skapa en lokal resiliens är att också förstå det som fungerar bra. Många av våra intervjupersoner säger, men vi gör ju mycket bra i våra kommuner. Vi måste bara också förstå att vi gör någonting som är bra. Och det är kanske inte alltid lätt att förstå vad som görs bra. Så vi måste lägga ner tid på det också. Så det är väl också ett resonemang som vi vill ha i vårt projekt, där vi vänder på resonemangen och också ställer frågor som, vad är det som gör att personer som kanske rent teoretiskt borde resa till Syrien och ansluta sig till IS imorgon inte gör det? För att en majoritet reser ju inte iväg. Vad är det då för skyddsmekanismer? Vad är det för stöd i termer av familj, vänner och civilsamhället som gör att de inte reser iväg? Och där tror jag vi har jättemycket att lära som forskare av de positiva fallen. Så att jag vill efterlysa mer empiriska studier där forskare lämnar våra fina skrivbord och ger oss ut och pratar med människor. Jag tror jag slutar där. Tack. Nu får tekniken gärna stänga av den här PowerPoint-visningen. Du får stå precis var du vill någonstans, Mattias. Mattias Gardell, varmt välkommen. Professor i religionsvetenskap och vetenskaplig ledare för mångvetenskaplig forskning om rasism vid Uppsala universitet. Och också expert på, har skrivit flera böcker om terrorister och politiskt motiverade massmördare också. Och du blir, och mycket, mycket annat förstås. Du blir sista personen ut att presentera forskarna och sen kommer vi att prata lite mer i gruppen här. Men varsågod, Mattias. Ska jag ta om allting, eller? Ja. När jag sa att jag förutom det här tekniska fumleriet så bad jag om ursäkt för att jag inte hade med mig en PowerPoint, för då kan man ju visa bilder, och hade jag kunnat göra det så skulle jag visat en bild som tydliggör, illustrerar att den politiskt motiverade våldsbrottsligheten i Sverige ökar år efter år. Så också antalet terrorincidenter. Data samlad vid exempelvis Global Terrorism Database visar att under 2000-talet, så ganska länge var det lite terrorincidenter. Varierade mellan 0 och 3 incidenter per år fram till 2015, och det plötsligt sticker iväg rekordhöga 36 terrorincidenter. Tittar man på data som jag och en historiker som heter Helene Löv samlade in för en bok om den ensamma terroristen, visade att året därefter steg antalet incidenter till 92 stycken. Oroväckande högt. Majoriteten av dessa terrorincidenter var attentat mot flyktingboenden, HVB-hem, moskéer, synagogor, romska läger och EU-medborgare som inte har så mycket pengar. Faktum är att fram till den 7 april i år så var det bara från radikalnationalistiskt vit rasistiskt håll som terrorattentat utmynnat i dödlig utgång. Likväl finns en tendens när vi pratar om så kallad våldsbejakande extremism att ganska ensidigt fokusera på det terrorhot och den potentiella våldsbrottslighet som kommer från våldsorienterade, salafitiskt inspirerade extremister. Det här avspeglar sig också i kommunerna. Jag har varit med på en del av de här utbildningsdagarna när vi diskuterar vad är våldsbejakande extremism och vad är det för slags politiska miljöer som främjar den här politiska metoden. Och ska också ha ett citat där. Det satt en väldigt sympatisk kommunal tjänsteman med uppdrag att försöka genomföra den här åtgärderna som man nu har ålagts. Och hon sa till mig, men i våran kommun finns det inga terrorister.
Här finns inte ens en moské. Det visar ganska tydligt att i diskussionen kring terror, terrorism och politisk våldsbrottslighet så problematiserar man islam och muslimer på ett sätt som potentiellt är djupt kontraproduktivt. Och när vi pratar om resiliens, hur kan lokalsamhället stå emot våldsanvändande terror, så måste man också titta på den terror som inte bara kanske kommer från flyktingbarnen som samlas i HVB-hemmen, utan också den som riktas mot HVB-hemmen. För hittills är det här den värsta formen av terror vi har sett i Sverige. En terror som de i den miljön som bejakar den här formen av terror anser fungerar. När regeringen stänger landets gränser så berömmer man sig i den här miljön, säger att våld lönar sig, tillskriver sig själva äran. Antalet attacker mot asylboenden, HVB-hem, moskéer har lett till att regeringen har stängt landets gränser. Vi infört en stramare asyl- och flyktingpolitik. Nu vill man ytterligare flytta fram positionerna med terror och skräck, få personer att börja ge sig av härifrån. Det gäller när vi talar om de här metoderna som vi vill använda för att stävja potentiell terror, att inte tillgripa metoder som tycks stärka den radikalnationalistiska, vita, rasistiska problembeskrivningen av vilka som utgör hotet mot det goda landet och vår sociala harmoni. Nåväl, om vi då ska gå till... Det är naturligtvis också så att 7 april inträffade. Det är också så att det finns ett antal personer från Sverige som åkt ner för att ansluta sig till Daesh, den islamiska staten. Även om man inte åker nu så åkte man en tid. Och här är det ju viktigt att ta reda på vad är det man bekämpar. Du ställde frågan, vad är islamisk extremism? Och om det är så att forskningen inte riktigt har talat med er i civilsamhället som vill bekämpa detta, civilsamhället är något man talar om men inte med, så är det än högre grad sant vad det när det kommer till salafitiska, våldsorienterade sympatisörer till Al-Qaida eller den islamiska staten. De så kallade terrorexperter som finns i det här landet är framförallt skrivbordsteoretiker som aldrig hänger med, knappt träffar, sällan dricker te med och inte riktigt förstår de personer som de sedan skriver om. Och på basis av deras rapporter så tar vi fram handlingsplaner, det vill säga det hela vilar på en mycket osäker empirisk grund. Och det är helt onödigt. Antalet salafiter som låter sig inspireras av Al-Qaida eller islamiska staten är mycket, mycket begränsat i Sverige. Så det finns inte, alltså det finns ingenting som skulle hindra mer etnografiskt baserade studier för att få reda på lite mer om dem. Och nu börjar det samlas en hel del data, både från forskning i Sverige och forskning i Frankrike, Belgien, Tyskland. Där forskare börjar ge sig ut i fält, tala med och då få fram ganska intressanta resultat. Man kan också ta och bygga upp databaser för att titta på vilka är det som har åkt ner till Syrien, Irak, Somalia, Afghanistan. Vad vet vi om dem? Det är inte så många. Det är lätt att ha totalen. Och vill man tala med Oliver Roy som gjorde en sådan databas på basis av lite drygt 100 personer som antingen slagit till i Frankrike, Belgien eller åkt ner till Syrien, Irak, så får han fram ett material som tycks stämma ganska väl också med förhållandena i Sverige. De personer som plötsligt blir inspirerade kommer inte primärt från moskén, har ganska bristfällig kontakt med religionen, vet ganska lite om föräldrarnas tro. De är vanligen andra generationens fransmän, precis som man är andra generationens svenskar. Och vad ställa undvika andra generationens invandrare när ni arbetar med det här arbetet. Eftersom man kan ju fråga sig, alltså invandrare måste ju vara någon slags längdgångsexperter.
De vandrar och vandrar och vandrar. Inte bara föräldrarna som vandrar, utan plötsligt börjar andra generationen också vandra. Och tredje generationen vandrar. Det måste vara de människor som har vandrat allra, allra längst in i Sverige. Och det vore ju intressant att titta på dessa Sverige-experter, vad man hittade längst in. Men om vi skulle låta dem sluta vandra, så kan vi kalla personerna för andra generationens och tredje generationens svenskar istället. Intressant. Det visar sig också att de sällan engagerar sig genom att åka till de länder föräldrarna kommer ifrån. Istället så är det kompisgäng med ganska svag koppling till traditionen, till islam, till moskén. Ingen har varit medlem i muslimska brödraskapet. Här ska sägas, i England ett undantag. Här finns det en moské där man är ganska radikal. Ingen har varit Palestina-aktivist. Ingen har engagerat sig i någon civilsamhällesorganisation som har velat bedriva solidaritet med det här gänget. Istället är det kompisgäng, syskonpar. Personer som ingår i en slags ungdomskultur där det handlar om hoodies och Nike och hiphop och lite småkriminalitet. Majoriteten av dem. 25% är konvertiter. Vet inte heller särskilt mycket om islam. När läckta dokument från Islamiska staten visar att av 22 000 rekryter som hade kommit från väst, så hade enligt Islamiska staten 70% knappt någon uppfattning eller kunskap om islam överhuvudtaget. Stereotypen av en ung jihadist som köper med sig Islam for Dummies på flygplatsen när han åker är ganska korrekt. Endast 24% hade enligt den Islamiska statens egen bedömning en mellanhygglig kunskap om islam. Och endast 5% bedömdes ha en god kännedom om vad islam och islamisk tradition är. Här ska man naturligtvis också skilja mellan den Islamiska staten i sig, som ni vet var en skapelse av det gamla Baathpartiet, den djupa staten i allians med radikala salafiter av våldsorienterat slag, och de som blir inspirerade av, de som hörsammar deras rop på att någonting måste göras. Och det är personer som oftast lever i ganska segregerade... Oj, 2 minuter. Oh, eller en. Okej. Okay. Mm. 3, bra. Det är personer som är hemma här men inte alltid har fått känna att man hör hemma i det land man har fötts i. Forskningen visar att om du har ett muslims namn så kommer du få mycket svårare att finna ett arbete som motsvarar dina meriter i konkurrensen på arbetsplatsen med personer med icke-muslimska namn. Det alltså spelar inte så stor roll hur mycket du pluggar, hur skötsam du är, går du ut med bästa betyg, så det är inte säkert att du kommer att få det arbete som du tycker förtjänar ändå. Det är ofta andra generationen, de är födda i Sverige. Och de tittar på hur föräldrarna har förlorat klass, status, kulturellt, socialt kapital i Sverige. De kommer till ett land som inte ser vilka de här personerna är, inte känner förhistorien. Det kan vara personer som har haft bra arbeten, hög utbildning, men idag kör taxi. De tittar på sina föräldrar och tycker att de förnedras. Föräldrarna försöker få dem att vara laglydiga, lojala, gå i skolan, göra alla de här sakerna. Men de gör en generationsrevolt. De ansluter sig till en islam som inte handlar så mycket om traditionen utan om kamp. De säger att den situation som man upplever i Sverige, som fortfarande berömmer sig om att vara världens mest toleranta land där ingen är rasist och samtidigt har omvandlats till det mest segregerade samhället i hela OECD-regionen, beror på den diskrepansen att det här är ett kuffarland. Och man ska göra uppror mot det. Och man grips av, som ni säkert känner till, det här Daesh Cool som jag ännu inte hinner prata om. Och vill göra någonting åt saken.
Så avslutningsvis då, om jag bara har en minut på mig, så tror jag att vi kan inte bekämpa ett hot mot demokratin med icke-demokratiska metoder, med mindre än att vi underminerar den demokrati som vi utger oss för att vilja försvara. Mänskliga rättigheter är en alldeles fantastisk idé. Precis som demokrati, ett löfte som vi är satta att förverkliga. Det finns idag en väldigt stor klyfta mellan talet om demokrati och mänskliga rättigheter och den sociala verklighet många svenskar idag upplever och som varierar beroende på om man tillhör en vit majoritetsbefolkning, om man är svart, om man är rom, om man är muslim, om man är man, kvinna, vilken sexuell läggning man har och så vidare. Skall vi försöka åtgärda den här typen av problematik så måste vi, precis som du sa, också släppa beröringsskräcken. Förstå att det här är människor som vi både kan koppla upp oss mot, lära känna, tala med. Forskningen har ett ansvar att producera bättre empiriska underlag. Media och ni ute i kommunen har ett ansvar att inte agera på underlag som ni intuitivt känner är otroligt svaga. Vad är det vi ska bekämpa? Vad är det ni pratar om? Och då kräva att man får försöka ta fram ett bättre kunskapsunderlag. Gör ingenting förhastat. Ta reda på situationen först. Agera utefter den situation som ni de facto finner att ni har. Vet ni inte hur det ser ut på era lokala orter, anställ någon forskare som tar reda på det åt er. Därefter kan man i lugn och ro försöka tänka vilka åtgärder man ska vidta som inte riskerar att skapa en problematik som man vill bekämpa. Tack för mig. Välkomna tillbaka till det gemensamma sammanhanget. Vi hann prata lite här på scenen om hur sexigt det har blivit med handlingsplanen. Kan inte du berätta lite vad det betyder? Ja, men att det är väl få gånger som handlingsplanen har varit så intressant som det har varit när det kommit till den här frågan. Sen så är det ju alltid en fråga om hur detta kommer eller om det har implementerats överhuvudtaget. Det ser vi väl två olika spår skulle jag ta och säga. Det ena är ju att, precis som de här citaten visar, att man de facto har omsatt de här informationskedjorna i praktisk verksamhet. Det är så här man gör i vissa fall. Det andra delen är ju att handlingsplanerna fungerar precis som den här legitimitetsskapande myten över att vi faktiskt gör någonting. Vi behöver de här handlingsplanerna i kommunerna, inte för att vi de facto har ett riktigt problem, utan för att media, politik och så vidare kräver att vi har det. Så det grundar sig kanske inte alltid i helt rationella behov, utan helt enkelt i irrationella behov, politiska behov. Så man gör en plan för ett behov som man inte riktigt vet vilket det är, och sen följer man det och så skapar man problem. Och om man ska kolla på det riktigt praktiskt, så var det så här att efter det andra terrorattentatet i Paris 2015, så börjar media ringa runt till alla kommuner, alltså lokalmedia ringa runt till alla kommuner och fråga: har ni en handlingsplan? Och har man inte det, så blir frågan: varför har ni inte det? Nationella samordnaren säger ju att ni ska ha en handlingsplan. Och då är det ju ganska så enkelt att göra just en handlingsplan, så slipper du problematiken. Och det har ju varit problemet med handlingsplanerna, att fokus har varit på om man de facto har en handlingsplan eller inte handlingsplan, och inte vad som står i dem, helt enkelt. Okej, men nu sitter det en massa kommunala tjänstemän här som förmodligen har någon form av inflytande på handlingsplaner. Vilket råd vill du skicka till dem? Jag känner igen det, eller hur? Man bockar av. Ja, men det, rådet är väl att börja, låt det ta tid, börja i att ta reda på: har vi ett problem? Har vi inte ett problem, så kanske man inte ska ha en handlingsplan mot problemet, och kanske man ska ha en handlingsplan mot något annat då.
Och det andra är att har man ett problem, gå igenom detta ordentligt och koppla också åtgärder och kunskapsutveckling till det problemet. Allt för ofta så tror jag att kompetensutveckling inom ramen för det här arbetet handlar om att lära sig tecken och signaler på vem som är radikaliserad och inte radikaliserad. Vilket, ja, som jag visade, kanske får problematiska effekter när det omsätts i praktiken. Men framförallt så kanske det inte harmoniserar överhuvudtaget med de här professionerna som ska göra arbetet och deras grundläggande uppdrag i till exempel skolan. Men Veronica, du var ju också lite inne på det här att man, som jag tolkar i alla fall, lite liknande det Robin säger, att man pratar om civilsamhället till exempel och inte med. Det är väl lite samma sak där, att man inte tar reda på riktigt grund innan man gör åtgärderna, eller vad säger du? Jo, men jag håller med. Är den på? Ja. Ja, det var den. Alltså, vad våra intervjuer ofta kommer fram till är väl att det saknas resurser. Alltså, är du kommunal tjänsteman, alltså det finns en gräns för hur mycket du kan göra på 24 timmar. Och många uttrycker det som samtidigt som jag ska ha ansvar för handlingsplaner för höga flöden och rymdskrot och totalförsvaret, så ska jag nu också göra en handlingsplan mot våldsbejakande extremism. Så att det finns inte riktigt tid att sätta sig ner och tänka ut strategiskt hur vi vill jobba med de här frågorna. Och då blir det väl att man copy-pastar från någon nationell liksom, diskussion hur det här ser ut. Så det är jättestora utmaningar. Så det kommer ju ner. Vi pratar mycket om att ta avstamp från liksom, verkligheten. Och ibland så känns det som pusselbiten av verkligheten fattas i de här diskussionerna. För det är så otroligt höga krav och det är snabbt. Det ska gå snabbt och det ska gå fort. Och som du säger, annars kommer media dit. Så att, ja, det gäller väl kanske också att backa tillbaka ibland. För att många säger också i våra intervjuer, vi har ju ett arbete som pågår. Vi har jobbat med demokrati och mänskliga rättigheter och brottsförebyggande för alltid. Liksom. Och försök att vara i den tryggheten. Behöver kanske inte alltid ha stämpel liksom, våldsbejakande extremism på det man gör. Ja, tack. Jag tänker också på det här med kunskap. Det som du säger, Mattias, med de här counter-jihad-aktiviteterna. Och attacker mot moskéer, men också högerextrema attacker mot andra mål, mot romer, nämnde du, synagogor, HBB-hem och så vidare. Den kunskapen om de miljöerna, hur ser den ut? Oj, här finns det ju en del forskning och en del pågående forskning. Så att, det är ju många som alltså vi har ju anledning att oroas lite grann eftersom vi känner till att fascismen är på tillbakaväxt i Europa, att det går ganska fort. Att normaliseringsprocessen också går ganska fort. Att ramarna för vad som kan sägas och göras och anses hedervärt förflyttas ganska snabbt. Så demokratin är allvarligt konkurrensutsatt och utmanad också som idé. Inte bara som en praktik där vi kan kritisera liksom, att ja, men vi har uppfattningar om demokrati och verkligheten kanske inte riktigt överensstämmer med idealen. Men nu är också demokratin som idé allt mer ifrågasatt. Och opinionsundersökningar visar att många tycker att det är allt fler större opinioner tycker att men det vore väl bra om experterna fick sköta det där. Man kanske behöver en stark ledare. Vad ska man egentligen med demokratin till? Så här finns det ett grundläggande demokratiarbete som vi ständigt måste ägna oss åt. Demokrati är ju ingenting som bara finns där för att vi råkade födas in i det systemet och tror att det är evigt för att det har funnits så länge vi har levt. Utan det är någonting som ständigt måste reproduceras, försvaras, byggas ut, försöka förverkligas, fördjupas. Och det blir problematiskt tycker jag när man svänger runt med alla de här termerna. För det produceras ju också en slags glömska. Radikal är ju ett mycket vackert ord. Det är ett ord som benämner inom medicinsk vetenskap en åtgärd som botar orsaken till sjukdomen. Till skillnad från en åtgärd som bara ägnar sig åt symptomen. Inom liberal, demokratisk, politisk filosofi var ju de radikala var de som ville ha allmän rösträtt för alla, oberoende av inkomst och kön. Radikal vänstre är ett borgerligt
parti i Danmark som kommer från just den miljön. Det är därför de kallas för radikal. Så jag tycker vi ska försöka vara lite, alltså ord är aldrig oskyldiga. Extremt bra, det är ju bra. Ja, och där skulle jag bara skjuta in apropå det. Vi pratar om terror. Och terrorismbenämningar är inte oskyldiga. Eftersom terrorism är en form av politisk våldsbrottslighet som avser genom att producera allvarlig fruktan i befolkningen eller en grupp av befolkningen, förhindra eller främja en viss politisk utveckling. Det betyder att när vi kallar någonting terrorism eller när vi så pekar vi samtidigt ut vilka som tillhör den skyddsvärda befolkningen. Så när vi säger att Taimur Abdul-Wahab och Rahmat Akilov var terrorister, måste vara. Men när vi inte samtidigt säger att Anton Lundin Pettersson och Peter Mangs och alla de som begår attentaten mot flyktingboende, moskéer och synagoger är terrorister, så säger vi samtidigt att de våldet riktades emot svarta, muslimer, romer, judar och så vidare inte tillhör den svenska befolkningen. Inte tillhör de vars fruktan vi ska ta på allvar. Så att det där betyder att terroristbenämningar ingår i, som ett instrument i en teknologi som producerar folket. Och därför behöver vi vårda våra språk, såväl i handlingsplaner som i det offentliga samtalet kring de här frågorna. För att inte igen stöta ut delar av befolkningen och då skapa frustrationer som sen kan kanaliseras naturligtvis i vredesutbrott. Tack så jättemycket. Vi kommer inte hinna med några fler frågor, men en jättestor applåd till vår panel.